Först är Fredrik Reutersköls nominerade trio i amerikanskfödde AC Star. En skimmelhingst efter en skola Monarchos som gjorde 5 starter under debutåret. Han vann 2 gånger och var 2 övriga 3. Högst smällde segern i Vinterfavoriternas pris. Man var även 2 i Malmö Stadspris. Äger US Star Racing och tränar som sagt Fredrik Reutersköl. Sammanlagt smart hingsten in 306 750 kronor och fick ett formtal på 85. Tempoel ABs Dominant Fellow, en tyskfödd fux som gjorde 6 starter under fjolåret och vann hälften av dem. De bringade 263 947 kronor. Mest meriterande segern segrande. Han var aldrig sämre än 3 i sina starter. Handikappen gav honom 84. Tränare är alltså Fredrik Reutersköl. USA-födde Lattusini tävlas att Sadas historiska rönnevandiga färger. Det har hittills gjort 4 gånger. 2 segrar och 2 tredjeplatser har blivit försonen till normkommun. Bland segrarna märks Malmö Stadspris. Han var också 3 i Vinterfavoriternas pris. Han sprang in 210 000 kronor och fick 82 i formtal. Nu drar jag det in i snöret. Med hela 76% av rösterna. Vinnaren i kategorin Årets tvååring är AC Star. Jag börjar med att lyssna på de andra personer i flest lokaler. Nummer 5.